Alltså det finns liksom ingenting bättre än en solig dag, sitta med kaffe och en snus alltså. Åh. Och idag är jag ledig för att det är Stefan som ska köra bingolotto. Snygg Stefan. Åh. Alltså jag har det ju väldigt bra i livet. Alltså jag har Micke. Och sen så har jag snygg Stefan då. Och sen så finns det faktiskt en till också på bingolotto. Alltså det är den här producenten Erik. Åh, han är så stilig förstås. Han är liksom så här, en riktig man sådär. Åh, han går som en kar. Ja, jag har det väldigt bra i livet. Vilken är idag?